Jag filmar alltså. Jaha. Varför är du så väldigt? Har jag sjungit? Jag har också lagt. Men gud vad det är. Men jag är vad är det bara då? Försökte öva lite på min franska. Försökte du det? Någon är 5. Men du läser väl inte franska? Nej. Men jag är giftig. Men jag läser jättemycket snart. På fittfälska? Nej. För du läser inte det på Fästberg? Nej. Vart läser du då? Hemma. Det tror jag inte på. Menar han att jag är ledsen för att jag fattar? Ja. Trodde han att jag var proffare? Nej. Han trodde att du var rockare. Jag vet inte, rock typ. Metal. Tokyo Hotel och Green Day och Blink 182. Fast Blink funkar ändå. Ja, det var riktigt dåligt. Vad lyssnar på Broder Daniel?